Ja, då står vi här med Lars Lagerbäck. Ja, välkommen till Idrottsgalan. Tusen tack. Ja, vi är i mitten av middagen nu här och ni ser ut att ha en trevlig kväll än så länge. Ja, det tycker jag. Jag har haft turen att få ganska trevliga bordsgrannar så jag kan inte klaga. Ja, det är trevligt. Det är som sagt en gala ju. Vi ska hylla en massa duktiga idrottare ikväll. Vem vill du passa på att hylla ikväll? Ja, det finns ju väldigt många. Jag menar, alla de här som är nominerade har ju gjort jättebra prestationer så att... Det är det jag tycker kanske är det svåra med de här grejerna. Det är när man får just den här frågan och vem ska man hylla och när du ska jämföra olika idrotter tycker jag är jättesvårt. Om vi tittar på fotbollsåret som gått då, förra året då. Vad tycker du sticker ut där om vi kollar på svensk fotboll? Ja, dels är det naturligtvis landslaget som har kvalificerats till VM. Det är jättebra gjort. Sen, dessutom är jag ju norrlänning, men jag menar det Östersund har gjort det är ju en sån här sagolik resa. Va? Så att, det är väl de två saker jag tycker sticker ut mest vad det gäller svensk fotboll. Ja, ja, man kom in på Östersund där. De var det 2011, de var med division 2. Nu är uppe i Allsvenskan och krigar. Absolut, ja. Så det är strångt gjort där på den sidan. Ja, det är, och inte bara det. Jag menar, de är... De är i playoff vad det gäller Europe League också, så att, hade du frågat mig för 5 år så skulle jag ha trott att du var lite ute och cykla. Mm, absolut. Om vi kollar nu ikväll också, så många pratar om Jerringpriset. Många har pratat om Sara Sjöström ikväll. Vem tror du? Gör du emot det eller du håller på henne? Ja, jag vet inte om jag egentligen håller på någon, men hon har ju haft ett fantastiskt år. Jag menar, jag är långt ifrån någon expert på simma, men jag menar med de resultat och... Alla de världsrekord och vinster hon har tagit, så hon måste ju vara en av huvudkandidaterna självklart. Ja. Och vi bara ser nu på 2018 då. Hur ser det ut för din egen del då? Ja, förhoppningsvis ska vi väl nå lite bättre resultat än vad vi gjorde i 2017. Det hoppas jag verkligen. Annars är det nog verkligen dags att pensionera sig. Ja, exakt, ja.